visa mamma och pappa ett av hotellen som jag snackade om. Och ligger fönstret mot andra sidan också. Det säger mot vattnet. Men det är inte det jag väntar på, utan det är ett annat. Jag håller på att gå dit nu så ska jag se det så ut. Under tiden så kan ni följa med. Där finns en Apple-butik som mamma snackade om att jag kunde jobba i. Det är ett roligt namn. Kolla. Äpplehuset. Inte vänster så är det torg. Det är ett av dem i alla fall. Och jag vet om att ni ser det så ut där vid vattnet. Så jag kan gå ner runt där och visa. Jag ska vända kameran nu, vilket blir rätt håll för er. Typ berg, så man ser. Nu ska inte ta på från vattnet. Nästan är ett shoppingcentrum som jag ska snart där det jobbet jag sökte ligger. Det är bron som går över till Tomtdalen. Nu har de ju sett på att bygga lite, men till fan vad de bygger. Så nu fan är berg som pappa också kan åka skidor på. Oj, fel håll. Så. Ja, det är så. Men jag har jävligt många restauranger. Så ni... Så sagt, här många restauranger, men alla kostar fan asmycket. Jag var handlade en korv med bröd häromdagen på en jävla kebab-hyckle. Och hamburgarna gick på 130 spänn för en vanlig jävla hamburgare.
Expo. Guld. Jag kanske redan fattar mycket om vad det står. Det gjorde inte jag dock. Och där på den här sidan så Bel. Jag har sökt på Volt. Det är typ en korsning av Dressman och Carlings. Sen här är det jag söker nu. Och där förhoppningsvis ska jag med jobb från behövde som fan. Så jag ska in där nu så ni får inte följa med.